Vi kickar igång direkt. Zippity circle. Challenge 8, 9, 10. Vänta några sekunder. Så. Rescue. Find the key. 150. Jag vet inte exakt vart det var, men... hittat någonstans var det. Nej. Tight. Tog nyckeln på 74 typ. Så det borde betyda att det är 74 på väg tillbaka också. Easy. Next level. Escape through the ship. Go through all the rings. Jag antar att ringarna är svårare på något sätt. De var typ enklare. Go to the next level. Är det ice skating nu tror jag? Ja, exakt. 125. Sex på den första. Ännu längre där. Okej. Hur långt ner ska vi? Enar Pixels. Du, det här är skitspel. Det här är typ något... ett bibelföretag som bara spottar ur skitspel som är väldigt enkla.
utan storyn är mycket så här, du läs det här kapitlet i Bibeln. Så att de kostar $1 styck eller 10 kronor. 10 kronor och 50 öre för oss, oss svenskar. Men det de har gemensamt är att de är jätteenkla. Och jagar man trophies eller achievements som jag gör, så är det superenkla spel att plocka enkla trophies för. Så att nu är vi klara med det här spelet. Det tog 5,5 minut. Så det är så här de har delat upp det. De har släppt spelet i banor. Så här var 1 och 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och nu spelar vi 8, 9, 10. Och det här är dessutom challenge version. Innan dess spelade vi normal version 1 och 2, 3 och 4, 5 och 6. Så det är superflummigt. Jag är väldigt glad att det inte finns trophies. Det finns ju någonting som heter typ retro achievements eller något sånt där. Ifall man vill grotta in sig i sms achievements och sånt. Men man kanske ska låta det vara.